Z2, vad har inträffat? Jag är Tandvägen. Jag har blivit skjuten. Jag känner skjuten. Vart har du blivit skjuten för någonstans? Högerrebben. Februari 2022. Polisen larmades om skottlossning närmare midnatt i närheten av en skogsdunge vid Tallvägen i Söderhamn. Väl på plats vid Grannskärspåret i höjd med Tallvägen hittade polisen till slut 2 unga män som blivit skjutna. Det ena offret, som var en 23-årig man, avled på platsen av sina skador. Den andra unga skottskadade mannen hade själv ringt 112 och han fördes till sjukhus allvarligt skottskadad. Han förs till sjukhus och överlever till slut mordförsöket. Enligt den överlevande så gick han med sin vän längs den stora vägen. Det var då de märkte att det fanns 3 personer på den avtalade mötesplatsen istället för de förväntade 2. Målsäganden fick en känsla av att något inte stämde. Men han nämner att han inte sa något till sin kompis om sin oro. Efter kortare hälsningsfraser och diskussion enligt målsägande sa hans numera döda vän då flera gånger till den tredje okända mannen på platsen: "Vem är du? Vem är du? Vem är du?" Och till slut svarar mannen: "Det är jag som ska poppa era mammaknullare." Den tredje mannen tar då fram en pistol som först inte verkar ha fungerat när skytten försöker skjuta, enligt målsäganden. Skytten laddar om vapnet och skjuter den 23-åriga mannen med ett skott i buken som då faller ihop. Sedan skjuter han den då chockade och paralyserade 20-åringen med ett skott i höger axel. Och då börjar 20-åringen springa iväg från platsen. Han hör då att ett till skott avlossas och han gömmer sig själv i terrängen medan han ringer 112. Det är oklart om vapnet fungerade som avsett, men enligt målsäganden laddade personen om vapnet och avlossade skott. Målsäganden befann sig i chock och kunde inte göra något i stunden. Han berättar att första skottet träffade hans vän och den andra träffade honom själv. Därefter började han springa från platsen medan ytterligare ett skott avlossades. Men han är osäker på om det var riktat mot honom eller hans vän. Vid obduktionen av det 23-åriga dödsoffret har det konstaterats att den avlidna personen har träffats med 2 skott. Han hade skador från penetrerande skott i buken och flanken. Polispatruller och hundförare sökte efter den andra skadade personen efter de lokaliserade den överlevande skottskadade mannen och de hittade till slut en mobiltelefon och blodspår i närheten av Grannskärspåret där den avlidna målsäganden låg livlös i skogskanten. I anslutning till brottsplatsen så hittar man senare 3 patroner och 2 tomhylsor. Enligt åklagaren planerades mordet av 3 andra män som en del av en narkotikaverksamhet. De åtalas för anstiftan till mord eftersom motivet för skjutningen tros vara kopplat till att underlätta narkotikaleveranser. Åklagaren menar att händelsen har likheter med ett gängmord. Utredningen har lett till åtal mot sammanlagt 9 personer, inklusive en kvinna som åtalas för grovt skyddande av brottslingar då hon misstänkts ha hjälpt de misstänkta att fly. Under utredningens gång har det framkommit att flera personer har suttit häktade i samband med fallet. Ett separat åtal om vapenbrott väcktes också, där 4 personer dömdes för att ha fört in en
modifierad startpistol från Stockholm tillsammans med mordvapnet. Utredningen efter dödsskjutningen ledde till ett separat åtal för narkotika- och vapenbrott mot flera personer hemmahörande i Hudiksvall, norr om Söderhamn. 7 personer döms för olika typer av narkotikabrott och en 8:e även för grovt vapenbrott. Det finns 2 utpekade grupperingar i Söderhamnområdet som polisen beskriver, som befinner sig på respektive sida av detta mord. Ena grupperingen kallar polisen S-hamn, och det är de som är de misstänkta. Och den andra grupperingen kallar polisen H10. Dessa grupperingar har haft osämja med varandra och sedan i alla fall 2021 har flera händelser avlöst varandra med våld och andra typer av brott riktade mot och från bägge sidorna av konflikten. Bland annat den 7 maj 2021 då ett gevär avlossas på Åsbäcksgatan i Söderhamn. I samband med denna händelse så upprättas en anmälan gällande grovt vapenbrott, grovt olaga hot, misshandel och framkallande av fara för annan. För i samband med att man börjar höra personer på platsen så framkommer det att det även har skett en misshandel på platsen och att en person har blivit hotad med ett vapen. I det här fallet så är dödsoffrets storebror målsägande. Lill-Abbe, som han kallas, tillhörande S-hamn, pekas ut som han är med på platsen och inblandad i misshandeln, att det är Lill-Abbe som har vapnet och han riktar det mot offret och han sedan höjer det mot luften och avfyrar ett skott. I förhör gällande detta fall nämns att offren har stött på Lill-Abbe och Liam och att de har skyddsvästar på sig och att den här händelsen är kopplad till honom och hans vänner, att det är dödsoffrets storebror som den här gången får ta smällen. I samma förhör så sägs det att Lill-Abbe och Liam vid ett tidigare tillfälle har uppfattat att dödsoffrets storebror ska ha bossat över dem och de ska då ha beslutat sig för att ge sig på honom. En av medlemmarna i H10 uppger att det är några personer som gör inbrott hemma hos hans flickvän den 6 maj. Dagen efter så får de höra att 32-åriga Modi, en utpekad ledarfigur eller frontfigur för S-hamn, skrivit till dem och sagt att det var han som ligger bakom inbrottet och nästa gång blir det inbrott hos hans föräldrar. 27 maj 2021. Lill-Abbe kontrollerades vid ett fordon utanför en av H10-medlemmarnas lägenhet. I samband med att fordonet ska kontrolleras så springer 2 personer iväg och den tredje blir kvar och detta är Lill-Abbe. 18 oktober 2021 så sker det ett mordförsök vid Norrtullskolan i Söderhamn där en medlem av S-hamn blir knivskuren. Misstänkta för mordförsöket är medlemmar från H10. Åtalspunkterna gällande dödsskjutningen i Söderhamn den 28 februari 2022 inkluderar mordet och ett mordförsök som ägde rum vid samma tillfälle. Dessutom påstår åklagaren att det fanns planer på att inleda en organiserad narkotikahandel i området. 9 personer åtalas för dessa brott. Enligt Stefan Sell, en talesperson för polisen, kom mordet som en överraskning och beskrev det som en blixt från klar himmel. Trots oroligheterna under 2021 hade det varit relativt lugnt i området på senare tid. Under utredningen har mannen som sköts kopplats till en grupp som började ta form i Söderhamn 2021, H10. Några av de åtalade personerna kopplas till en annan lokal gruppering, S-hamn. Men den påstådda skytten och en av anstiftarna är från Stockholm. Åklagaren hävdar att mordet hade som syfte att eliminera konkurrensen i samband med den planerade organiserade narkotikahandeln till Hälsingland. Skjutningen är ett tydligt exempel på hur gängvåldet som tidigare främst sågs i större städer nu även inträffar på mindre orter. Trots detta har staden återigen blivit lugn efter mordet, enligt polisen. Den 26 februari 2022. Förberedelserna och händelserna innan mordet. Den 26 februari 2022 gjorde 2 unga män från Hudiksvall enligt åtalet en resa till Stockholm. Där hämtade de upp en man i övre tonåren, alltså den tredje mannen på brottsplatsen, skytten. Med sig ska tonåringen ha haft en väska med ett automatvapen. Färden fortsatte till en adress i Stockholm där vapnet byttes ut mot 2 stycken pistoler. Med dessa ska färden ha gått tillbaka till Hudiksvall samma dygn. Tonåringen och de 2 pistolerna från Stockholm har enligt åklagaren lämnats av i en industrilokal som tillhandahålls av en Hudiksvallsman.
Tillsammans med en man hemmahörandes i Stockholmsregionen ska tonåringen, Hudiksvallsmannen och en ung man från Söderhamn 2 dagar senare ha ett möte i industrilokalen. Där planeras enligt åtalet att männen från Hudiksvall och Söderhamn varje månad ska ta emot stora mängder cannabis och kokain. Åklagaren beskriver det som att uppgörelsen inneburit upprättande av en organiserad narkotikahandel omfattande hela Hälsingland. I åtalet beskrivs mannen från Stockholmsregionen som ledaren av mötet. Där uppges också han tillsammans med Hudiksvallsbon och mannen från Söderhamn under flera veckor planerat ett mord. Tonåringen, nu 19 år, som hämtades i Stockholm ska utsättas till den som ska utföra dådet. Enligt åtalet ska mordet genomföras som ett led i att underlätta de planerade leveranserna av narkotika till industrilokalen. Samma dygn som mötet äger rum, den 28 februari 2022, ska mannen från Söderhamn ha sett till att 2 unga män hämtar upp tonåringen i Hudiksvall. Tillsammans ska de 3 unga männen ha åkt till Söderhamn. Hemma hos en av dem har de maskerat sig och tagit fram en elsparkcykel som används för att bege sig till och från brottsplatsen. Därifrån har en av dem kontaktat målsäganden med en annans mobil för att förmå denne gå ut och möta de tilltalade på brottsplatsen, uppges i åtalet. Med pistol avlossade därefter tonåringen 2 skott mot en av männen som lockats till platsen. Ett av skotten avlossades framifrån och ett bakifrån. Flera vittnen som hörde skottlossningen larmade polis. Enligt polisens förundersökningsprotokoll var klockan närmare 1 på natten mot den 1 mars när de såg en livlös man ligga i fosterställning i en slänt där skogen börjar. Jag lyfter upp tröjan för att kontrollera eventuella ingångshål på personen. När jag gör detta uppmärksammar jag först ett hål i magtrakten och sedan ett till. När jag uppmärksammat detta känner jag efter pulsen på vederbörande utan att känna någonting. Ytterligare en person, 20-åringen, skottskadades vid samma tillfälle. Han blev allvarligt skadad men överlevde. Redan dagen efter skjutningen, den 1 mars, kunde polisen gripa 3 personer misstänkta för mordet och mordförsöket i centrala Hudiksvall. Nu mer än ett år senare har åtal väckts mot de 3 personerna som befann sig på brottsplatsen och ytterligare 6 personer. Bland annat männen som medverkade under mötet i industrilokalen i Hudiksvall. De 9 personerna åtalas för olika brott. Den utpekade skytten, en nu 19-årig man, Rushdie, åtalas för mord, försök till mord, grovt vapenbrott och stämpling till grovt narkotikabrott. Hans 2 utpekade medgärningsmän som var med honom på mordplatsen är 19-åriga Lillabbe, tillhörande S-hamn, som åtalas för grovt vapenbrott, mord och försök till mord. Samt 21-åriga Liam, tillhörande S-hamn, som åtalas för grovt vapenbrott, mord och försök till mord. En av polisen utpekad front- och ledarfigur i S-hamn är 32-åriga Modi som åtalas för anstiftande av mord, stämpling till grovt narkotikabrott. En 43-årig man från Hudiksvall åtalas för anstiftande av mord, stämpling till grovt narkotikabrott och grovt vapenbrott. En 29-årig man, Alex, åtalas för grovt vapenbrott och stämpling till grovt narkotikabrott. En nu 18-årig respektive 24-årig man åtalas för grovt vapenbrott medan en 32-årig kvinna åtalas för skyddad av brottsling, grovt brott. Vad tycker ni om det här fallet? Och vad tycker ni om att sådana grova händelser sprider sig till allt mindre orter över hela Sverige? Skriv i kommentarsfältet.